Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra något otroligt spännande. Vi ska testa produkter jag har spenderat onödiga pengar på från TikTok. Och se om de funkar så att ni slipper testa. Jag har redan spelat in det här en gång tidigare. Men av någon anledning så brukar jag lyckas radera mitt material. Så att vi ska börja med en produkt som många har haft. Jag har sett andra influencers ha såna här, fast från mycket, mycket dyrare märken. Därför tänkte jag att vi måste testa budget. Eftersom att jag redan har spelat in den här delen en gång tidigare, så att jag vet ju redan hur produkten är, så kommer de här se lite smutsiga ut nu. Vi går ut för att få bra ljus och så vidare. Jag har nämligen sett de här tofflorna. De här har ju visats på TikTok och det har varit väldigt populärt att använda såna här nu i somras. Så att jag beställde de här ifrån TikTok-reklamen. Självaste TikTok-reklamen. Och det tog ett litet tag innan jag fick hem dem. Som ni ser, de ser nästan flätade ut i materialet. Och jag tog dem rosa storlek 38. Det här är ju inte skor man ska ha strumpor i. Så att, men ja, jag har strumpor nu, känner jag. Det här är då storlek 38. Jag tycker att de är lite... alltså jag hade nog väl haft dem i större storlek, för som ni ser så hamnar min häl lite längre ut. Vi går in med dem. De är väldigt sköna att gå i, men jag har ju lite bredare fötter, jag tror att det kan vara därför. För här sitter de lite tajtare, vilket gör att min fot automatiskt hamnar längre ut mot hälen. Men väldigt sköna. Jag tycker faktiskt att de är ganska söta när man inte har strumpor, eller vad tycker du, mamma? De blir sköna, säger jag. Jag har inte provat dem, men de är fina. Ja, om man inte har strumpor så ser det ut så här. Det är väldigt trevliga sommartofflor. Tjuff, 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 liksom. Det är lite gung i dem. Jo, det är liksom så här cloud, kallar de det. Cloud foam. Så att det är verkligen gunga bra i de här. Jag tycker de är jättehärliga att så här slänga på sig när man ska ut med soporna eller på sommaren och bara använda som dagliga skor. Så jag köpte dem för 250 kronor. Jag skulle ge dem 3 av 5 stjärnor. Alltså det är så här, de är jättesköna. De är snygga, tycker jag. Det var bra pris, men samtidigt så det var inget speciellt. Alltså det måste jag ändå säga. De är inte speciella så. Men det var värt det för mig. Så att nu har vi testat dem. Okej, första grejen som jag klickade hem från TikTok, det var ju självklart en Galaxy-lampa. Så att jag tänker att jag ska sätta igång den här och jag har testat den innan, det måste jag ju säga. Jag kom på den här videon efter att jag testade den här lampan. Jag använder den här som nattlampa nämligen, för den är så mysig. Men ja, så den här klickade jag hem. Jag tänker att jag visar hur den faktiskt ser ut och ger er min ärliga review. Och inte bara de här sponsrade TikTok-reviewsen liksom. För bästa effekt måste vi göra rummet mörkt, vilket är lite svårt nu på somrarna. Men I will do my best. Innan jag startar den så tänkte jag bara visa hur den ser ut. Den är rund så här. Du kan ha den så. Jag brukar sätta den lite på snedden för att mitt rum är lite knasigt. Du kan koppla musik till den via Bluetooth och du kan ändra färg, ljusstyrka, du kan ha så här laserstrålar och allt möjligt. Så och den kommer med en liten sladd, men adapter måste du ha själv, så att jag har den där svarta adaptern där. Sen till den här så får du en kontroll som ser ut så här. Där du kan starta den, du kan starta och stänga av laserlamporna. Det här betyder då röd, grön, blå och vit. Och de kan du blanda och så vidare. Sen har du så att den kan röra på sig, den kan fejda lite fram och tillbaka. Så ja, timer och sånt där. Det finns mycket funktioner på den här kaffe. Så, vi släcker lampan. Vi släcker den här lampan också. Och... Så här ser den alltså ut stillastående. Sen så kan man ju ändra då speed. Vilket gör att den börjar röra på sig. Den kan röra sig olika snabbt. Sen kan vi blanda till exempel blå och grön. Blir så här.
Så nu liksom ligger jag i sängen och så här ser det ut i taket. Nu måste vi komma ihåg att det är ljust ute så att den gör inte sig helt till sin liksom maximala funktion. Men sen har vi också laserstrålarna. Det här är då de här stjärnorna. Jag är inte ett jättestort fan av de här stjärnorna för att jag tycker att de är så himla... Alltså de sitter så himla... Jag vet inte, man ser att det är en jättestark grön laserstråle liksom. Så det är inte riktigt min grej. Jag brukar köra utan lasern och min favorit är röd och blå. Vilket blir lila. Alltså det här... Oj, så mysigt det är. Men ja, så att en riktig review av det här då. Min ärliga åsikt om den här lampan är att jag älskar den. Jag tycker att de här laserstjärnorna hade definitivt kunnat vara bättre. Det kunde ha varit typ vitt ljus istället och kanske att man inte behövde ha det så starkt. För hade de där kunnat varit lite mer nedtonade, den där gröna färgen, så hade det sett mer äkta ut liksom. Nu ser det mest ut som en laserlampa. Men de här färgerna och att det rör på sig, det är så himla meditativt. Det är så lugnande med de här vågorna typ som blir i taket. Så att om jag rekommenderar den, ja, det gör jag. Jag tror att min kostade 400 kronor eller något sånt. Det är lite mycket för en lampa, men jag har använt den varje dag sedan den kom hem. Och speciellt på natten. Och eftersom att den har en kontroll är det perfekt. Jag kan liksom ligga i sängen och släcka nattlampan sen. Så att ja, verkligen. För mig är det där 10 av 10. Alltså, jag älskar den där lampan. Medans vi är inne på lampspåret så finns det en till lampa som du inte kan ha missat om du är inne på TikTok. Nämligen den här solnedgångslampan. Den här ska ju vara så himla bra. Lalalala. Man ska få golden hour alla dagar. Alla dagar, alla tider på dygnet. Så att Felicia klickade hem en sån till mig. Och jag tänkte att vi testar den. Eftersom att jag redan har gjort det lite mörkt här inne. Så tänker jag att vi kan testa den först och främst när det är mörkt i rummet. Den ser förresten ut så här. Ser lite konstigt ut, den ser ut så där från sidan. Det fanns en med högre sån här pinne och en med lägre. Jag tänkte att varför ska jag ha en högre liksom. Så att så här ser den ut. Det finns en knapp här för att sätta på den. Och du fick inte med adaptern som sagt. Men ja. Så här ser den ut då. Den här fanns också att välja mellan olika färger. Det fanns en regnbåge och bla bla bla. Men jag ville bara ha solnedgång liksom. Jag har pluggat i den där nu. Så att jag tänker att vi. Oj, jäklar. Wow. Ja. Den fungerar ju jättebra kan man säga. Ska vi se om vi kan... Ja, ni ser ju. Det är alltså när det är mörkt ut. Jag tänker vi ska testa hur det ser ut typ på bild och sånt. Så att jag sätter mig här i solljuset då. Alltså det ser ju typ ut som att jag är i en solnedgång. Eller? Jag ska testa ta någon bild med den. Så att så klipper jag in det här helt enkelt. För att det här... Alltså det blir absolut lite solljuskänsla, det tycker jag. Och jag älskar den här bågen som blir. Ni ser ju min lilla solbåge här. Jag tänker att jag ska dra upp persiennerna nu och se hur den här agerar i faktiskt ljus. Alltså om den går att använda även när det inte är mörkt ute. Alltså, ja, jag vet inte vad jag förväntade mig egentligen. Men ljuset blir ju väldigt mycket mer tonat och man får inte en solnedgångskänsla. Skulle inte jag säga. Men det är också för att det är lite motsägande när det är ljust ute. Men ja, det var solnedgångslampan. Alltså det här kanske inte är en lampa jag använder som den här Galaxy-lampan liksom varje dag. Men den gör sig fin på bild. Alltså den är väl fin. Men jag skulle väl säga, alltså om inte du gillar att fota till Instagram eller ni vet göra sånt. Då är den jävligt onödig. Ja, så att det är lite så här. Behöver du den? Kanske inte. Behövde jag den? Nej. Men tyckte jag det var kul? Ja. Var det värt det? Ja. För min del var det. Så ja, det var solnedgångslampan. Nu går vi vidare till nästa. Okej, hörni. Nästa grej som jag såg på TikTok och kände.
Det här är nog någonting jag inte behöver i mitt liv, men som jag tänker köpa ändå. Jag tror det var Vibe diffuser typ. Vilket jag antar, tror att det här ska... Varför fick jag en... What? Jag fick en... Mussepick... Ja, okej, ja. En sån här. Det är en luftfuktare typ. Det ska typ lukta gott i luften. Förpackningen verkar ju legit, liksom. De använder typ lite Apple-style på sin förpackning. Oj, gud. Jag känner redan nu att jag trodde att den skulle vara mycket större. Och den var väldigt... den var billig i känslan, det var den. Så här, H2O, den har en knapp och ett litet uttag där, typ. Här kommer luften upp. Det jag tänkte i alla fall med det här var att det är väl trevligt att ha någonting. För man kan tillsätta såna här lukt, arom, essens, droppar, liknande grejer. Så då tänkte jag att men det är väl mysigt att ha det i rummet någon gång ibland. Få det att lukta lite fräscht och gott, nu är det lite så. Men jag återkommer när jag har laddat den här grejen ett tag. Det är ett litet tag senare. Jag har låtit den här ladda några timmar. Så, det fanns inga som helst instruktioner på hur jag fyller den här. Eller varför jag fick med filtergrejer. Det finns ingenting i den som säger vart vattnet, alltså till vilken nivå jag ska ha vatten. Så det vi gör, jag bara chansar nu. Jag häller i vatten. Jag börjar med typ så här mycket. Det borde räcka, känner jag. Och så häller vi några droppar. Jag vet inte hur mycket man behöver av sånt här. Men det där får väl räcka. Och nu är det upp till bevis. Hallå? Den funkar inte. Vad är det som händer? Värd pengarna, verkligen. Jag har äntligen listat ut det. Av någon anledning så ville den inte starta när jag hade, alltså fast jag hade laddat den. Och den här ska man inte behöva ha ikopplad. Så det är lite det jag inte förstår. Man ska trycka på knappen här då. Om jag håller in den i 4 sekunder, eller 3 eller vad det var, så börjar den lysa så här. Eller så kan man hålla in i 4 sekunder till. Och så blir det en regnbågsfärg. Ser ni ens det? Man ser det typ bättre i, i fönstret än vad man ser det i kameran. Men ja. Så ser den ut. Sen så trycker man en gång. Då gör den sådär hela tiden. Och trycker man en gång till så gör den det där fast i intervaller. Så ni ser, och sen så börjar den igen. Ja, den sprutar lite kall ånga. Jag hade nog hellre lagt pengarna på en lite bättre sån där, lite bättre kvalitet. För den här, jag litar inte alltså ett dugg på den där, att den kommer hålla. Den känns så himla dålig kvalitet, den känns så plastig, den känns så... Jag vet inte, ingenting gick riktigt rätt med den. Men ja, det var allt vi hade att testa från TikTok i den här videon. Vill ni ha fler såna här videos får ni jättegärna kommentera. Det finns ju bland annat klädmärken som gör mycket TikTok-reklam. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Det har helt klart varit spännande att se vad som funkar och vad som inte funkar. Vi ses i nästa. Puss!